Idag ska jag göra mina läppar. Nej, tänker ni. Jo, tänker jag. Det är idag jag blir en bimbo. Jag är så nervös. Nej, jag är så nervös. Jag är så nervös. Det känns som att jag ska göra något totalt olagligt. Det är helt sjukt om jag klämmer på min egen tuttnär, kan jag. Då kommer första sticket. Oh, ja. Har det allt? Mm, gick det bra? Mm. Första sticket. Inga problem. Okej. Oh my god. Men gud, det här klarar jag. Oh. Jag kände det, men ingen smärta. Har jag liksom skillnad nu? Mm. Det är lite ont. Nej då. Mm. Men sen. Oh shit. Överläppen. Oj, oh, det är verkligen så sånt gjorde. Oh my god. Bra jobbat. Det var fan värre än vad jag trodde. Jag trodde att det skulle göra ont, men inte att det skulle verkligen vara så här. Alltså jag vill ju bara börja gråta. Jag gjorde det också. Gick det bra? Mm. Men det roliga med det här är ju hur sjuk jag kommer se ut efteråt. Jag ser inte ut som bimbo nu, va? Nej då. Det känns som att jag är med i Paradise Hotel typ. Det känns som att... jag vet inte. Mm. Jag har ju sett Dora och andra influencers som har gjort sina läppar. Och de har ju sett bedrövliga ut efteråt. Lite alkohol. Det ser nästan ut som en stor jävla hemorrojd i ansiktet. Sådär. Du är så nervös, jag vågar inte se. Och jag tror att det är där jag kommer vara.